Åh, herregud. Shit, helt galet. Ja. De har ju olika tapeter på alla väggarna, eller? Alla. Men vad ska man lassa så att, oj, vad fint den är. Femtex kundklubb har fått sin miljonte medlem och denna vill vi ge ett pris i form av inredning. Men det blir också en överraskning som hon inte har räknat med. Hej! Men hej! Vad kul att vara här. Du är ju vår miljonte medlem. Så vi har kommit hit för att vi vill hjälpa er att göra om här lite hemma. Och skicka iväg er faktiskt till en hotellvistelse där ni får koppla av och ha det lite skönt. Medan vi piffar och gör det fint här. Så att jag kommer hjälpa till, jag är assistent och sen så kommer chefsdesignern Challe snart. Men Sina vet förstås inte om att det inte finns någon chefsdesigner, utan vi har tagit in skådespelaren Tommy som nu blir den excentriska chefsdesignern Challe. Men Sina berättar att hon är i behov av ett barnrum och att hon gillar stilren och naturnära inredning. Så då kan vi väl skicka iväg med Sina och hennes familj och påbörja vårt jobb. Ja, men titta, nu kommer ju Challe, vår chefsdesigner. Challe, chefdesigner. Hej, hej Marcina. Hej. Välkommen hem tack, till tack. Oss. Nice. Camilla, ge mig ett värdeord så jag har någonting att börja jobba med. Ja, vi pratade ganska mycket om natur. Natur ja. Är bra. Det känns bra. Grönt, natur, trä, natur. Jag tänker allmåge eller kanske något lite vildare, något ljust, men ganska mörkt ändå. Ja, ja. Spännande. Spännande, säger Marcina. Men det är nog en liten orolig sista blick vi möter, va? Okej, Kristina. Nu är det upp till dig. Du har 24 timmar på dig att göra någonting jättefint här hemma. Och det där lilla extra som vi vet att Marcina inte tycker om. Okej, 24 timmar har gått. Marcina och Marcus är tillbaka. Nej. Det är roligt. Visst är det spännande? Ja, jättespännande. Då går vi in och tittar på. Underverket. Är du beredd? Hej. Oh shit! Oh jäklar! Ja, vi tog fasta på det här med din kärlek till naturen. Så är det naturligtvis så. Och jag vill ju inte sätta min signum så att barnets signum är här. Ja. Då iscensätter vi ett tekniskt fel på kameran och hela tagningen måste tas om. Marcina var ju väldigt artig mot vår designer. Låt oss lämna henne och Marcus ensamma en stund och se vad hon säger. Åh, herregud. Shit, helt galet. Det var en galen tapet där mot fönstret. Men varför skulle de vilja lägga över ett sånt fint golv med sina... Shit, har de plastat er? Alltså trädgården. De har tagit bort sådär belysningsknappar. De har ju skrivit hans namn på väggen i tapeten. Har de? Jag tror de har stavat fel på något. Men vad ska man låtsas åt? Oj, vad fint. Det är klart att du ska låtsas att du tycker det är fint. Det har du ju faktiskt redan gjort. Nu riggar Hemtex-teamet om rummet till något som vi tror kommer falla med sina mer i smaken. Shit. Nej, men jag tror de bara har gjort mycket med det rummet. Ja. Marcina tror visst att det bara är ett rum som går i den här stilen. Till andra tagningen ser Challe till att ändra på det. Vi har tagit fasta på det här med natur genomgående hela huset när vi har målat och allting. Så att det ska bli väldigt roligt att få visa det. Och Marcina, hur känns det nu då? Okej, ja. Är du beredd? Wow! Oh shit! Vad hände? Vad har hänt? Shit, det här var... Wow, vilken fin tapet. Hej. Hej, tack. Hur känns det här? Vi har ju, som du säkert förstått, lurat dig här med Sina. Det är nämligen så att Challe är inte vår Hemtex chefsdesigner utan i själva verket en skådespelare. Jag vet vad jag säger. Och den riktiga stylisten här är ju faktiskt Kristina som har varit med och gjort om. Det var roligt. Hur kände du när du kom in i rummet första gången? Jag var såhär, vad är det som har... Det var helt galet. Jag blev så rädd för golven. De har lagt över någon slags plastgrej liksom. Och så såg jag när det stod namnet fel. Jag bara, okej, här får vi måla om liksom. Gick det sådana tankar i huvudet att du ville, hur ska vi göra om det här? Men det här var en jättefin tapet. Gud vad söt.
hur ska jag reagera? I mitt huvud tänkte jag ju bara, åh nej, nu måste vi måla om, vi måste lägga om golv och hej och hå liksom. Men jag var nog bara chockad. Ja, så började han snacka, ja, vi har ju haft ett naturtema i hela huset, tänkte jag, nu är det djungeltema i hela huset med palmer och giraffer. Ja, så ja, shit, vad chockad jag blev.